Nej, det gjorde jag inte alls. Anna, du behöver hjälp. Okej, okay, kom då. Okej, okay. Vad ska vi Anna? Vi ska till mina vänner. Till kärleksexperterna. Kärleksexperterna? Just det. Ta det lugnt. De kommer fixa det här. Hur vet du det? Jag har sett dem göra det förut. Jag är faktiskt lika till kärleksexperterna. Vanligt var det väl inte? Va?